Vi fick en liten leverans mitt i allt, så här kommer del 2. Det kom ett gäng med stakpaket. Så nu kör vi del 2. Det här är Amazonas kulfiskar. Kolomesus acellus. Så en busche palandra på rot här om någon vill ha. Så har det kommit tetraodon shotodeni. Molly röd leopard kallas de där. Eliotticiklider. Tyvärr är det mycket honor. Det är nästan bara honor. Nya svärdbärare Kohaku, eller Koi Kohaku. Rödmuns tetra och Kerry tetra superblå. Den kom precis, de har inte fått så mycket färg än, men det kommer. De här har ju varit jätteblyga de förra gångerna vi har filmat, men nu är de framme. Det är små Uaru. Och sen är det multispinosa. Vitfenad rosentetra. Livingstone har det kommit ett gäng. Nu har vi Pistogramma Agassizi Fire Red. Dvärgklogrodor, platinum och bruna. Det finns någon guldvariant också. Nya Pistogramma Trifasciata. Då blir handarna jättefina sen, de blir blå. Så man får ge dem någon vecka så börjar de på för lite färg. En liten Pseudogastromyson Fasciatus. Nya kurvcyklider. Det var helt slut, nu finns det igen. En gerami som kallas för platinum. Den var jättebra size på. Aquidens Genaro Herrera. Kilflexa Spora. Privatodlade. Om jag tänkte jag kör vi ett litet extra pris på i helgen. Så vi kör 5 stycken för 125. Jättedanio. En gigantisk öronål. Kom in från en kund, jättefet. Så finns en mindre dri också. Blåa skalarer. Lite halvpissigt ljus, men de är blå. Sen har vi påfyllt med gröna tigerbarber. Det finns fortfarande lite av en par obi kvar. Stora. Då kör vi fortfarande 225 kronor per par. En hona och en hane. Sitter en älmal där vid filtret som heter
L047. Det finns två kvar tror jag. Det är påfyllt med Anubias och Microsorum. Både Anubias Barteri och Hastifolia. Och Microsorum, både den vanliga och Vindelöv. Det här är kampfiskoner, plakatkoj. Bredvid där är kampfiskoner Super Delta Biggie. Och nästa sen är vanliga Super Delta. Inga Biggie alltså. Den är Half Moon honor. Sen är det två plakat kojhanar. Jättefina. Sen har vi en Nemo, heter de här två hanar. Kommit Normans lyktögonfisk. Och svartbandsrasbåra. Sitta på en bakgrund här sen. Och Hara Gerdoni. Små indiska stenmalar. Mikrospåra Kubotai och Clownkilly. En kampfisk vit. Sen är det Super Deltas Biggerhanar. Sen här nere är det vanliga blåa. Koi-variant. Räkor finns. Blåa, inte jättemånga kvar, men några i alla fall. Gula. Orangea. Röd sakura. Några rödvita crystal. Svartvit crystal. Det är ytterpyttesmå fjärilscyklider. Som får gå här och äta upp sig lite. Och där är långfin. Det här är vanliga fjärilscyklider som inte är långfin. Då kommer det lite platimix. De är längst bak där. De gömmer sig lite. De är lite rädda om nyss har kommit. Det här är Musse Pig platimix. Sen är det privatodlade väggtelplati. Och en guppy som heter Albino Topaz. Koi-guppy finns några kvar. Och guppy Multicolor. Och guppy Royal Mosaic.
Guppy Green Cobra. Guppy Dumbo. Och här är lite Endless Mix. Cicla och Solaris. Sen har vi här nere. Stagnolbarb har vi längst bak där. De där blir stora sen och jättefina. Det finns 10 stycken. Fenjädda på Lupterus sesenegalis. Här har vi Hora Bagrus Drachysoma. De vill inte vara med. Här har vi Chaka Chaka. Vi ser var de är då. Gömmer sig naturligtvis. Coola. Och här har vi träskålar, två stycken. Sådana har jag aldrig haft förut. De blir ju väldigt stora sen, så det gäller att man har en plan när man köper en sån här. För just nu är de ganska små. Så nu behöver de ju inte så stor plats som sen så. Oj. Bäst att lägga igen där, för de är bra på att rymma. Och här har vi vampyrtetra, två stycken. Ska se. De här inne. Och där. Längst bak här. Finns två stycken. Ja, det var väl det. Ja, vi kan visa dem här. När vi håller på att filma det första så kommer de här. Det är Aguayel startpaket. LED 60 heter de. De är på 54 liter. Belysning, filter och doppvärmare ingår. Så de fortsätter jag att sälja för 999. Så långt de räcker. Ja. Så om vi inte ses så får ni ha riktigt bra... Ja just det, öppettider för påsk lägger jag upp efter helgen här. Men det kommer att vara öppet alla dagar i påsk, men det kommer att vara lite andra tider. Så jag lägger upp det på måndag typ. Så ha en trevlig helg, tack och hej.